gick då ut 2008 efter att du hade lämnat ditt uppdrag i Volvos styrelse och sa att koldioxiden är egentligen en nyttig gas. Och du myntade även det här uttrycket att det är livets gas. Mm. Vad menar du då? Ja, vi har ju, om vi kan visa en bild på hur koldioxiden fungerar så ska vi då börja kommentera att koldioxid syns inte, luktar inte, har inga skadliga miljöeffekter, det ska vi vara överens om. Utan då är frågan bara att vi nu släpper upp lite mera koldioxid från fossila ämnen än vad det har görts naturligt. Och då ökar koldioxidhalten i luften, den är ju oerhört låg och så att den är inte farlig på något sätt. Nej, det är 0,04%. Ja, 0,03 när de börjar snacka om dem så är det 0,04 nu. Ja, här skulle vi kunna förtydliga att 0,04% det är samma som 400 ppm, det vill säga 400 parts per million. Och då är det så att den här effekten som växthusgas, den är logaritmisk. Det är inte så lätt för någon att veta. Men det betyder att varje gång som man ska få en viss effekt så måste man fördubbla koldioxidhalten. Och vi har nu hållit på och kommit upp sig 35-40%. Det är alltså en bra bit kvar till en första fördubbling. Ska vi göra en till så går det ju åt tre gånger så mycket. Så det kommer, och sen, ja, sen alla vet att det här leder ju till orimliga siffror. Vi kan aldrig komma till så jättehöga siffror. Du har ett annat diagram också där du jämför koldioxiden med dess effekt jämfört med vattenånga bland annat. Om du skulle förklara, vad är det vi ser i det här diagrammet? Det är alltså hur de här olika växthusgaserna inverkar. Om man då förstår att jorden utan atmosfär, det skulle vara en isklump med minus 18 grader, alltså inga människor kan bo. Men tack vare att vi har en atmosfär så är nu medeltemperaturen någonstans 14-15 grader. Och då är det så, och det finns ingen tvivel om det, utan det är vattenånga och moln som gör allt nästan här. Mm. Som skapar att vi har någon slags växthuseffekt, att vi har lite värme. Ja, och växthuseffekten då är enkelt förklarat är att solen strålar ju in ljusstrålar. Mm. Och de kan passera genom vattenånga nästan oberört. Däremot moln på olika nivåer kan ibland kyla och ibland värma. Så att de är svåra. När vi kommer så småningom till de här klimatmodellerna så ska vi prata om det. Men här kan vi alltså se... Men det är enkelt uttryckt att solljuset det kommer in, men värmen stannar kvar. Värmestrålningen går tillbaka. Solen värmer ju upp jorden då. Och då börjar jorden stråla ut värmestrålning. Och den stannar ju när det här är i balans. Och då är det så att vattenånga fångar upp enormt mycket av den där värmestrålningen. Mm. Och för det då från minus 18 till plus 14-15. Och det vi ser här då, att det vi skulle kalla för värmestrålning, det ligger någonstans i de här längre våglängderna. Ja. Medan ljusvåglängderna, då är vi här nere i det som vi ser här, den inkommande solstrålning. Ja. Och här är den utgående värmestrålningen. Ja. Och då kommer vattenångan att stoppa den utgående värmestrålningen och reflektera tillbaka den till jorden. Ja, det är rätt. Behålla den här. Ja. Och då ser vi att koldioxid har vissa ställen där de också bromsar värmestrålningen. Och ibland täcks de helt utav vattenångan, har ingen som helst effekt. Och ibland råkar de ligga i ett frekvens som ligger emellan. Och det är där den lilla effekten kommer från koldioxid. Så redan här har vi ett problem att ren koldioxid, det visste man redan på 1800-talet att det har en effekt. Mm. Men när man blandar med vattenånga, vad blir det kvar? Mm. Och där finns det väl fortfarande en debatt, men man är inte... Det är inte långt ifrån oenighet om vi säger att för en fördubbling av koldioxiden så kanske vi kan få en grads ökning av temperaturen på jorden. Mm. Och fördubbling som vi sa. Om vi fördubblar en gång till. Ja, så du skulle, alltså fördubbla till, så vi skulle få 2 grader. Mm. Då har vi eldat upp allt kol och då ska vi gå, om vi är idag på 400 och så höjer vi det till 800, då blir det en grads höjning. Ja. Om vi bara ser det rent fysikaliskt. Och ser vi då hur lång tid det har tagit från 300 till 400 så förstår man att det tar väldigt lång tid. Så människan har höjt det från 300 till 400. Mm. Men skulle vi höja det då till 800 så skulle det kanske var en grad ytterligare. Ja, och ta evigheter på sätt och vis.
Så vi har mycket god tid på att anpassa oss om det nu skulle vara någonting som vi tycker är obehagligt. Mm. Sen kan vi se från andra tider att varma perioder på jorden är mycket bättre för jorden än kalla perioder. Ja, det tror jag faktiskt. Du hade ett ganska intressant diagram här där man har ritat in... Ja. Man har ritat in temperaturen här och då kan man se det att under romarimperiet, då var det varmt och även under det egyptiska imperiet. Ja, eller vi kan kalla det också bronsåldern. Mm. Så den var väl, då hade vi i Sverige medelhavstemperatur. Man hittar frön och grejer uppe. När glaciärerna nu backar så hittar man frön från sånt som aldrig skulle kunna växa om vi inte hade sån temperatur. Så att de här var bra perioder samtidigt som de också... visar att det är mycket andra, det är helt andra krafter som styr jordens medeltemperatur. Det är vår relation till solen och en del andra planeter. Ja, för de här temperaturstegringarna, det har ju ingenting med människans aktivitet att göra. Det var ingen som eldade kol då. Nej.